Då är det öldags igen då på Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Idag är det ju tredje advent så jag tänkte jag har tre ljus här tända och klara. Jag har fått någonting från en kollega, Martin, som har kommit med en sån här trevlig öl till mig från Frankrike. Det här är första gången som jag testar faktiskt en belgisk-fransk öl. Det här är en, nu ska jag försöka uttala det här rätt, en cuvée d'hiver från Anosteké, Brasserie du Pays Flamand. Och det här är en winter ale. Och det här är första gången jag testar en belgisk. Det här är en winter ale, men jag har läst på lite om dem och då gör som belgisk. Det här är en belgisk pale ale. Eller inte belgisk pale ale, men det här är i alla fall en winter ale i belgisk stuk. Cirka 58-59 kronor finns på Systembolaget i tillfällig parti. Går att få tag i ibland. Man får vara snabb om man ska försöka få tag i en sån här. Fick den som sagt utav min kollega. Tack. Kommer in på 750 ml, det är en 8-procentare. Så vi kör igång. Jag har skakat flaskan för ungefär en kvart sedan. Jag hoppas inte den sprutar loss. Och där är kapsylen. Då kör vi. Det här gick ju bra. Brasserie du Pays Flamand. Nice. Stor och fin flaska. Och så har jag tjuvstartat. Jag har fått en tidig julklapp. Och det är Grimbergen. Deras fina, härliga glas. Perfekt för en belgisk trappist. Då häller vi upp. Jättefin färg. Amber colored. Så bärnstensfärgad i färgen. Väldigt hazy. Fin skumkrona. Kolafärgad. Bärnstensfärgad. Ser läckert ut. Bra tjock skumkrona på ett tjockt finger. Skumkronan är inte riktigt vit utan den är lite kolafärgad, lite chokladfärgad, kolafärgad. Små bubblor. Jag tror att det är relativt mycket kolsyra. Försöka se här i ljuset. Kanske ser bättre då. Ja, nej, jag ser ingenting i kolsyreformat. Men ser väldigt läckert ut. Jävligt fin. Vi tar och doftar. Det här är ju som sagt en winter ale. Näsan är fortfarande inte riktigt återställd, men skumkronan blockerar dofterna också, men jag kände det i början. Den här är relativt komplex. Relativt nyanserad också. Vad betyder det? Jo, det betyder att varje gång jag doftar på den så ändrar den doft. Det blir mer. Den är kryddig. Apelsinmarmelad. Torkad ananas. Lite ljus sirap. Brödigt, väldigt vörtigt. Lite som julvört. Doftar lite som en trappist. Lite grann, lite banan har vi där. Jag tycker den doftar jättetrevligt. Den ser trevlig ut. Vi dyker in, så skål allesammans och skål Martin!
Trevligt. Jag känner smakerna, de fortsätter. Väldigt trevligt. Högre beska än vad jag trodde. Bra beska. Medelbesk. Relativt långdragen beska. Skön beska. Ja. Jag får in lite tall. Jag får in lite. Jag får in någon grön humle. Jag får in någon humle här. Den här har en humlesort. Och jag vet inte vad det är. Men den är lite rotig, lite tallig, lite gran. Tallkåda. Lite grann. Inte så olik en belgisk pale ale. Jag får in väldigt mycket chokladsmak också. Medel till förbi medelfyllig. Det här är mera. Vad är det för något? Krämig som satan. Jättekrämig. Den känns fylligare än vad den är, tror jag. Den är fyllig. Det är den. Kroppsmässigt är den här en väldigt, väldigt maltig dryck. En kryddig dryck. Därför är det här en winter ale. Man brukar kalla dem för winter warmer också. Den är inte så olik en belgisk pale ale på 6,5%, 8%. Fast med mera kropp. Med mera malt. Den är som sagt väldigt kolsyrad med små bubblor. Man kan inte se det, men det tillfredsställer med en väldigt behaglig, soft, len mouthfeel. Så att det här blir ju alltså den gör den fylligare än vad den egentligen är. Så den här blir väldigt lättdrucken och krämig med jättebra mouthfeel på grund av de här små bubblorna. Man kan se hur skummet visar, alltså lacingen. Hur den går ner så där sakta. För mig är det där kvalitet. När skumkronan är på det viset så är det kvalitet. Och det är små, små bubblor. Det är kolasmak. Och det är kryddigt. Jag känner att det är krydda i den här. Någon form utav, alltså det är spicy. Den är spicy. Jag tycker att den är relativt lättdrucken. Det här är min första öl. 8%. Var tog den vägen? Så högsta i drinkabilityn. Och som jag har sagt tidigare, jag börjar tröttna på nejpor och hazy och alldeles för humliga grejer. Jag kommer börja dricka mer sånt här. Jag vill dricka, jag vill få tag i goda belgiska trevliga öl. Jag kan till och med dricka en pilsner, en IPL. Imperial Pale Lager. Men alltså jag är väldigt förtjust i belgiska öl. Jag önskar att Systembolaget hade fler utav dem. Det här är inget undantag. Det här är en kvalitetsbelgisk öl gjord i Frankrike. I norra Frankrike som jag förstod det. Brasserie du Pays Flamand. Det här kan jag faktiskt rekommendera. För er som gillar belgiska typer av öl. Den här är som sagt, beskan är väldigt jävla skön på den här. Den är medelbesk, men ju mer jag dricker, den är så nyanserad så att den blir mer smakfylld. Den här, typ som när jag dricker en nejpa så brukar jag toppen, alltså bästa smakupplevelsen, den första klunkarna. Och så när jag kommer till mitten av nejpan så brukar den ändras, jag brukar tröttna, jag brukar inte vilja, man vill inte dricka upp hela. Här är det tvärtom. Den börjar lättsamt, kryddigt, lite boozy. Men sen klunkarna efter, de blir bättre. Boozinessen försvinner totalt. Alltså alkoholen. Den blir mer högre drinkability. Kolasmakerna kommer fram, chokladsmakerna kommer fram. Apelsinskal, apelsinmarmelad. Lite ljus sirapslimpa.
Mörk vört. Liten sötma. Inte högt, men liten sötma som är där ändå. En del kanske skulle säga att den här är medelsöt, men jag tycker inte det. Om man ska jämföra med alla ölkategorier, alltså om man drar typ nejper till exempel, eller nejpor, ja men nejpor, de kan vara väldigt söta. Den här är inte det om man jämför med den. Men kanske i sin egen kategori så är den här en kvartsöt eller en halvsöt. Den har en viss sötma, men jag tycker att den är absolut. Den här är väldigt välbalanserad. Så jag tycker inte att den har så hög sötma, utan den har lite sötma. Den har sötma och den ska det ha eftersom att den har kolasmakerna som tar fram den här sötman. Kola är ju distinkt för just det. Och den här beskan är ju så trevlig. Jag tycker den här är fantastiskt bra. Inte för att jag har fått den gratis, men gratis öl smakar ju alltid bäst. Men den här är ju väldigt. Jag är glad att jag provar den här. Jag kommer vilja testa lite mer av deras öl. De har ju flera ölsorter. Men jag gillar ju inte farmhouse. Så att jag kommer inte testa deras farmhouse. Men de hade en IPA som jag gärna kommer vilja testa. Jag kan rekommendera den här. Det här är en Cooler Beer Approved. Jag kommer inte ge den högsta betyg, men den är jättelättdrucken, den är god. Jag tyckte om den här, den passar perfekt i mitt tillstånd just nu. Att jag är så less på nejpor och hazy, att jag vill gärna dricka en sån här. Ni kan ju se hur fin den är. Jag tycker den här färgen, amber colored, är perfekt. Vi tar en klunk till så sätter vi vårt betyg. Som sagt, smakerna blir bara bättre och bättre. Nu får jag in ännu mera apelsinskal och mycket apelsinmarmelad. Fantastiskt bra. Jag kommer ge den här en. Det blir nog närmare en 4 på den här. Det är alltså en välgodkänt plus, en mycket välgodkänt minus. Ja. Beskan ökar. Jag tycker att beskan blir mer och mer påtaglig. Jag såg på Antept att den hade 150 IBU. Tungan känner inte mer än 100 IBU och det betyder beska. Men det intressanta med den här är ju att man mäter IBU på ett väldigt speciellt sätt. Till exempel, det är jättesvårt att förklara, men jag försöker tänka ut något snabbt här. Så att inte klippet blir alldeles för långt. Men om du köper en väldigt hazy öl, jättemycket humlebränna, det bara bränns på, det är jättemycket dålig beska, den bara pang, vass, äcklig. IBUn kan vara väldigt låg på den. Den kan vara väldigt låg på den. Man mäter alltså, vad heter den? Själva ämnet, det är ett ämne i själva, i ölen. Här byggs beskan på. Alltså i början var den låg, ju mer jag dricker så ökar den. Det är typ som en, tänk dig som, tänker lite som kåda från ett träd. Alltså smakar du lite på den, du tuggar lite, det är okej, du spottar ut den och så försvinner. Men ju mer du sitter och tuggar på den, kåda alltså, riktig kåda, då ökar smaken. Den blir ju extremt hög till slut. Det är lite så i den här. Det är oljorna. Jag kommer ge den här en 4. Det är alltså ett välgodkänt plus, ett mycket välgodkänt minus. Jag tycker den här var riktigt trevlig. Jag kommer vilja testa deras IPA också. Som Winter Warmer är den här fantastiskt bra. Enkel att dricka, hög drinkability. Ja, det var allt för mig. Och tack Martin. Nu ska jag gå och sätta mig i soffan och njuta av den här. Då. Och ha en trevlig tredje advent. Vi ses. Skål.